Tjurupa! Välkommen till din sida på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra och lite väl av att dela med sig helt enkelt. Det är skönt här då. Först får jag skriva lite hälsningar, tänkte jag. Min baby, tjurbaby. Jag hoppas att ni mår bra. Och att ni njuter sommaren. Jag vill hälsa till er alla på YouTube också. Och en trevlig sommar. Sen hoppas jag också att det blir en trevlig sommar också. Jag ska hälsa till nyheten till Timmy, 20 Timmy. Jag hoppas att det blir en trevlig sommar också. Ja, tre hälsningar helt enkelt. Kort snabb video, men ni får inte glömma att likea, kommentera, prenumerera, subscribe på kanalen. Så, hörs vi. Ses i nästa video.